Den här bilden av Gustav Dalén som barn är ju den klassiska skolfilmen Seger i mörker från 1954. Och lika spridd är bilden av den geniala uppfinnaren som med sina fyrar leder fartyg genom farliga farvatten. 1912 blev bolaget världsberömt. De fick orden för Panamakanalen, så att det var ju, visade ju att de hade världens bästa fyra. Men vägen var inte spikrak för aktiebolaget Gasackumulator. Ja, det var ju flera djupa kriser, depressioner i början av 20-talet, och i någon av dem så drabbades Agra mycket hårt, och Gustav Dalén var ju stor ägare där, så att han förlorade en stor del av sin förmögenhet. Han var fortfarande kvar som ägare och ledare för Agra, men det var på vippen att de överlevde, men de klarade detta. Så han kom in i en kris, och sen var det ett antal upprepade kriser, men han klarade allihopa. Och det var inte bara företaget som utsattes för kriser. 1912 var det ytterst nära att Dalén miste livet. Men varför brinner den inte? Varför brinner den inte? Vad tänkte du göra? Samla upp gasen så vi kan analysera den på laboratoriet. Var försiktig, Gustav! Det var Gustav Dalén, vd för AGA, som skulle prova en säkerhetsventil till en gastub. Jag gick med direktören. Är han död? Just det här skrivs, dagen efter så svävar hans liv i fara. Det var mycket allvarlig skada. Men han klarade detta. Synen klarade inte. Han blev blind för livet, men han överlevde och han kom tillbaka i början 1913 som verkställande direktör i AGA. En betydligt mindre känd sida av Gustav Dalén är hans optimism. Han startade en egen optimistkampanj och lät göra kampanjnålar. Gustav Dalén gjorde den här alldeles efter Krygerkraschen. Det var ju domedagsstämning i näringslivet. AGA drabbades liksom alla andra företag eller många andra företag i Sverige. Men han ville inte ge upp. Han hade varit med om ett par stora smällar tidigare i livet. Och han insåg att det är bättre att vara optimist än pessimist. Därför att det enda sättet att komma tillbaka. Så att ha tillverkat ett antal sådana här knappar som stod var optimist på. Han bar en sån själv. Och sen om någon kommenterade och hade klagomål eller beklagade sig, då vände han på rockslaget så här och så gav... Alltså han stack nog fast en nål på dem direkt utan att fråga. Och sen fick de gå vidare med en optimist på dem själva. Den optimismen gjorde också att han valde att fortsätta som vd för AGA i 20 år trots att han saknade syn. Under de decennierna byggdes AGA upp till ett världsföretag och han slutade inte heller med sina uppfinningar. Den fylls morgon och kväll. 8 liter koks per dygn drar. Han uppfann ju, sen han förlorat synen och blivit blind, AGA-spisen, en mycket energisnål spis. Och det sägs att han var uppe och klättrade i skorstenar och mätte med instrument som han inte kunde läsa av för han var blind. Men sen kunde han då med några hjälpmedel med hjälp av andra sen få det tolkat för sig. Så att han var stor, och han var också bra som företagsledare uppenbarligen. Med eller utan syn så kunde han leda företag. AGA-fyrarna krävde nästan inget underhåll och höll evigheter som backmarket. Nej, det var det inte att tala om. Istället expanderade bolaget med allt fler högteknologiska produkter. På sikt så blev det här lite problem för AGA, då han kunde uppfinna så många olika saker och satsade på så många olika saker. Och sen fortsatte hans son, som senare blev vd, Gunnar Dalén. Och då blev AGA väldigt splittrad, tillverkade massor av högteknologiska fina produkter, men man kunde inte driva ett företag som sysslade med radio, tv och gas och spisar och medicinsk teknisk utrustning och längdmätningsdon och svetsutrustning. Så att det var lite problem att han inte koncentrerade sig. Splittringen gjorde att AGA på 60-talet gick tillbaks till rötterna och blev ett renodlat gasbolag.
Men frågan är vad optimisten Dahlén skulle sagt om dagens finanskris där domedagsprofetiorna står som spön i backen. Man vet ju inte vem som har rätt, optimisten eller pessimisten, men optimisten har roligare innan man får veta facit i alla fall. Jag tror att han insåg att det, liksom, det gällde att gilla läget och tro på att satsa. Går åt helvete så gör det väl det, men det minsta riskerna är ändå om man tror att det finns en chans och intalar sig själv och omgivningen att det finns en chans, och det gjorde du verkligen.